Hej och hjärtligt välkomna till ett lunchseminarium på Timbro. Vi är punktliga eftersom vi är en borgerlig tankesmedja och punktlighet är en borgerlig dygd. Det är också en dygd att ha sina telefoner på ljudlöst. I övrigt får man hemskt gärna ha telefonerna påslagna så att man kan twittra härifrån eller instagramma bilder eller på annat sätt uppmärksamma vår fantastiska verksamhet. Det enda vi inte vill är att det stör själva seminariet på något sätt. Vi har en väldigt talför och pratglad panel idag, så vi får se om det kommer att bli något utrymme för publikfrågor i slutet. Blir det inte utrymme för publikfrågor i slutet så beror det på att tiden har tagit slut och att punktlighet är en borgerlig dygd. Det betyder inte att det finns utrymme för frågor under själva seminariets gång. När det väl är dags för frågestunden, då vill vi gärna att ni räcker upp handen i god ordning och så fördelar vi ordet och sen får ni gärna också presentera er, vad ni heter och om ni sysslar med någonting som kan vara intressant. För vi sänder det här seminariet på webben. Om ni inte sysslar med någonting som är intressant så får ni själva bedöma om ni vill dela med er vad ni sysslar med. Jag heter Lars Anders Johansson, arbetar som redaktionschef här på Timbro. Och det är väldigt roligt att få moderera det här samtalet vid lanseringen av David Anderssons bok Med skuldkänslan som drivkraft om svenska Israelvänner och västfiender. Vi har en panel som består av Torbjörn Elensky och Peter Luttersson som kommer att presenteras närmare alldeles strax. Men först så tänkte jag lämna ordet till David Andersson. Välkommen upp, David. Tack. Ja, jag har skrivit den här boken som handlar om två världsbilder i svensk debatt. Om några framstående svenska författare och skribenter som har företrätt dessa världsbilder. Och en av dem är den inte obekanta Herbert Tingsten. Han var professor i statskunskap. Och mellan 1946 och 1959 så var han Dagens Nyheters chefredaktör. Och var den ledande svenska debattören kan man säga under den tiden. En originell person som också gick i takt med tiden. Och man kan säga att hans världsbild den formades och grundlades mycket under 1920- och 30-talen. Då han delvis på plats i Italien, Tyskland, Spanien såg den växande fascismen och nazismen och demokratins kris i Europa och den eskalerande antisemitismen skrev böcker om detta. Och han såg också tidigt stalinismens natur och så fort han blev chefredaktör på DN så skärpte han tidningens linje gentemot Sovjetunionen. Och han blev också ganska snart en mycket hängiven Israelvän. Och han reste 1957 till Israel och resultatet blev en bok som hette Det hotade Israel, som var den viktigaste svenska boken i ämnet vid den tiden. Och det fanns naturligtvis flera skäl, han hade flera argument för detta. Men ett viktigt skäl, det hängde samman med det lidande som det judiska folket hade utsatts för. Och den skuld som västvärlden hade för detta. Och Tingsten, han fick en del lärjungar i svensk debatt. Och den viktigaste av dem får man nog säga är Per Ahlmark. Som ungefär från de här 60-talet började höras i debatten och som ju också blev då folkpartiledare och vice statsminister och efter Tingsten så blev han den mest profilerade svenska Israelvännen. Och om man ska sammanfatta Tingstens och Ahlmarks världsbild så kretsar den kring huvudkonflikten för dem delar mellan demokrati och diktatur. Det är den viktigaste internationella konflikten. Man kan säga att förintelsen har en väldigt central roll i deras världsbild.
De ser det som en unik händelse. Samtidigt som de också ser ett släktskap mellan nazism och kommunism, så att de är anhängare av en totalitarismteori. Och denna världsbilden kom att utmanas under 1960-talet av författare som Jan Myrdal, Göran Palm, också allt mer av Tingstens efterträdare på DN, Olof Lagercrantz. Och till exempel så skrev Göran Palm 1966 en bok som heter En orättvis betraktelse. Och där hävdar han att det inte finns något sånt som demokrati. Det finns inga demokratier i världen. Det finns bara bra och dåliga diktaturer. Och exempel på bra diktaturer då är då Kina och Nordkorea. Och när den här konflikten demokrati kontra diktatur försvinner, så ersätts den hos dem med konflikten väst tredje världen. Jan Myrdal kallar sig en illojal europé, för han vill vara lojal med tredje världen. Han stödjer Mao och Pol Pot och sådana ledare bland annat. Och Myrdal och Palm och Lagercrantz, de skiljer sig också från Tingsten genom att han är professor i statskunskap, som vi sa, medan de är skönlitterära författare och mycket duktiga sådana, får man säga. Alltså, det är ett skäl till att de får det inflytandet. Och man kan, jag kan säga att de är Myrdal och Lagercrantz är två författare som jag läst ganska mycket innan jag skrev den här boken, för de är litterärt skickliga. Men de bidrar också med någon slags estetisering av debatten, att det blir mer av metaforer och känsloargument än av analyser egentligen. Och debatten sker också mycket på kultursidor, vilket han fortsätter göra. Och om man jämför de här två sidorna, grupperna, så kan man säga att begreppet skuld är centralt för båda sidorna. Det framgår ju av bokens titel också. Men hos Tingsten och Ahlmark så handlar det om det judiska folket. Det handlar om förintelsen. Och det är samtidigt påfallande hur angelägna Göran Palm, Olof Lagercrantz, Jan Myrdal och Sven Lindqvist är om att tona ner förintelsens betydelse och hävda att det som har drabbat det judiska folket, det är inte värre än det som har drabbat många andra folk. Det är så här västerlänningar brukar bära sig åt. Så för dem ersätts skulden istället, skulden till judiska folket ersätts av skulden till tredje världens folk. Och man kan säga att den världsbild som Myrdal och Palm presenterar, lägger fram på 60-talet framförallt, den kommer efter 1967 att i allt större utsträckning tillämpas på Palestina-konflikten. 1967 är ju själva brytpunkten, kan man säga, för svensk Israel-debatt. Att efter sexdagarskriget så får vi en mer kritisk syn på Israel. Och det här, vad ska vi säga, tredje värdistiska världsbilden, den är väldigt tydlig till exempel i en tidskrift som heter Palestinsk front, som bara kom ut 1969, som Göran Palm är med och grundar. Och det är också Jan Guillou och Marina Stag och Göran Rosenberg, andra medarbetare. Och det är en tidskrift som kommer ut ända fram till 1981. Och det är en tidskrift där man kräver att den judiska staten ska försvinna. Och ungefär vid samma tid så skriver Per Ahlmark och ett par andra unga liberaler. De skriver en bok som heter Det hatade Israel. Kommer 1970. Och det är den första bok där man då föreslår att grundas en palestinsk stat som ska leva bredvid Israel, så att det ska bli en tvåstatslösning. Så det kan vara värt att komma ihåg att det är Israelvänner och liberaler som står för detta kring 1970, medan palestinsk front är väldigt starka motståndare till en tvåstatslösning. Och om man ser på debatten, så kan man säga att Tingsten, han har vinden i ryggen på 1950-talet. Sen under 1960-70-talet så är det Palm och Myrdal som har tidsandan i ryggen. Och, men sen efter
1989, efter Berlinmurens fall, så kom det under 1990-talet en remarkabel renässans för Herbert Tingstens författarskap. Ett antal av hans böcker ges ut på nytt. Och det är inte minst tack vare Per Ahlmark som 1992 ger ut den här volymen Tyranniet begär förtroende med olika Tingsten-texter. Och då kommer också Tingstens memoarer till exempel att tryckas om på nytt. Och Ahlmark han följer sedan upp detta med ett par debattböcker. Vänstern och tyranniet 1994 och Det öppna såret 1997. Där han gör upp med vänstern. Framförallt för deras stöd till diktaturer. Även synen på Israel och antisemitism också. Och det leder till en stor debatt under 90-talet, eller flera debatter. Inte minst på Svenska Dagbladets kultursida. Jag var 22 ungefär när Vänstern och tyranniet kom ut. Och jag kommer ihåg fortfarande hur man liksom varje morgon gick och hämtade tidningen och bläddrade fram till kultursidorna och undrade om det skulle komma ett nytt inlägg. Och där. Det var tidigare. Om man ser på hur kultursidorna är idag. Så att det var intressanta debatter som var väldigt kul att uppleva. Och jag tycker att de som framförallt förtjänar att tackas för detta, det är dels Timbro förlag som gav ut Ahlmark och Tingsten. Och dels Svenska Dagbladets dåvarande kulturchef Peter Luttersson. Tack så mycket. Vi kan stå kvar en liten stund. Innan vi släpper upp Peter så tänkte jag bara passa på att ställa några följdfrågor. Du skriver att de här Israel-debatterna, dels under Tingsten och dels under Lagerkrans, ledde till inte och då framförallt under Lagerkrans ledning på Dagens Nyheter, ledde inte bara till en politisering av kultursidorna utan också av en estetisering av politiken. Mm. Vad menar du med det? Ja, det var inte bara Israel-debatten då, utan vi har tagit att alltså, om man diskuterar 60-talet, och speciellt kanske om man gör det så här i litteraturhistoriska framställningar och så brukar man alltid framställa det som att alltså vi har i början skriver kanske poeterna centralt i lyrik och sådär, och sen så börjar de istället skriva rapportböcker. Jan Myrdals rapport från Kinesisk by kom i tidigt 60-tal och den blev alltså världssuccé. Alltså Myrdal är, man kan säga mycket om honom, men han är ju skicklig. Så att den blir ju även internationellt uppmärksammad. Folk börjar skriva. Och det, alltså den bilden är ju känd. Att, alltså man börjar skriva dikter om Vietnamkriget som Göran Sonnevi gör till exempel. Så att vi får en politisering av kulturen. Vilket är drabbar, jag menar, Ingmar Bergman, Thomas Tranström och de som inte vill vara med på detta. Eller som inte vill, som i och för sig kan ta upp politiska ämnen men inte gör det på något 68-vis. De blir liksom utfrysna. Harry Martinsson och så. Men jag menar, det är ju den ena sidan att vi får en politisering av kulturen, men det som man kanske också måste fråga det är, vad händer med den politiska debatten om det är plötsligt en massa poeter som bedriver den? Vad händer med den om den börjar bedrivas på kultursidorna? Vad händer när det Göran Palm blir en viktig debattör? Va, som, alltså hans styrka är inte liksom den knivskarpa analysen, men han har ett bildspråk som kan vara lite suggestivt i Sverige. Så att vi får liksom en estetisering av debatten. Jag menar, Jan Myrdal, alltså en del av hans anhängare som Jan Guillou framstår han som en stor analytiker, vilket han ju inte är, men han är en suggestiv författare. Han kan skriva liksom, ha bra självbiografiska böcker, och han kan liksom skriva på ett sätt som får en sug i texten så att man. Och vad får det för konsekvenser för den politiska debatten? Ja, alltså det blir problematiskt. Så här. Alltså det kan man ju säga en skillnad mellan de här två grupperna också. Kan vi säga, för att Herbert Tingsten är ju en mycket bildad person, en väldigt stor romanläsare. Och jag menar, skapar litteraturhistoria med sina memoarer och så. Ahlmark har ju skrivit diktsamlingar och han har varit med filmkritiker och så. Så att båda sidorna kan man ju så här förena så lätt att de har både det politiska engagemanget och det litterära intresset. Men för de här liberala skribenterna så de tenderar mer att se det som två olika sfärer. Att Ahlmark börjar skriva poesi för att han är så trött på det politiska språket. Så det här är något helt annat. Han skriver, liksom läser inte politisk poesi utan det är liksom en. Och jag tror att det är problematiskt när man liksom börjar blanda ihop dem. När någon som är kanske en duktig
dramatiker plötsligt blir en auktoritet på Mellanöstern utan att kunna någonting om det. Och det blir ju liksom, man kan, det är klart att man kan använda litterära grepp på ett positivt sätt, men det är också något problematiskt. Alltså, om man läser en text som man blir väldigt imponerad av och sen suggestivt och sen funderar vad stod det, och man inte kan komma på någonting konkret, så är det problematiskt. Vi får anledning att återkomma till detta. Slår dig ner, David, så välkomnar vi upp Peter Luthersson som är docent i litteraturvetenskap och verksam vid Axelsson Jonsson-stiftelsen. Tack, Lars-Anders. Ja, Davids bok tycker jag ger framförallt de första 70 sidorna en oöverträffad introduktion till hur den svenska kulturdebatten utvecklades från mitten av 60-talet och fram till idag. Han arbetar mycket med samma metod som Per Ahlmark, det vill säga en lång rad citat. Men till skillnad mot Per Ahlmark, vars böcker jag tycker är mycket förtjänstfulla, så skapar jag också David sammanhang för citaten och försöker begripa sig på hur det gick till när det tog den väg som det gjorde och varför det tog den väg som det gjorde. Jag tycker det är väldigt skickligt gjort och mycket anslående vad han kommer fram till. Sen kan man fundera över några inslag, till exempel det här med skuldkänslor. Det är uppenbart att Tingsten hade den skuldkänsla som David lyfter fram. Men i Tingsten-traditionen så finns det också en skepsis emot skuldkänslan. Tydligt artikulerad av Ingemar Hedenius. Jag tar mina exempel från Davids bok, så de finns inte utanför den. Där Hedenius säger att skyldiga till förintelsen, det är de som var antisemiter, de som deltog i den, hyllade den, hjälpte den. De som inte gjorde det, inte. Per Ahlmark har ju också en liknande position. Han rör sig ifrån Tingsten-positionen. Man sprider inte ut skulden. Man tunnar inte ut skulden genom att låta den uppta en för stor yta. I den här andra traditionen så är det typiskt att man tvärtom eftersträvar att sprida ut skulden. Ett typiskt yttrande av Olof Lagercrantz kan låta som att den vita rasen kommer att möta ett, vad var det nu han sa, välförtjänt hat. Och då är det helt plötsligt redan identiteten av hudfärg eller ras som gör en, att man har skuld och är skyldig. Och från den här lagerkranska tankefiguren går ju en rak linje in i dagens identitetstänkande. Jag brukar tänka på Saul Bellow i det sammanhanget. Född 1915 som son till föräldrar som flydde från pogromer i Ryssland och hamnade i Kanada och växte sen upp i stor utsträckning som illegal invandrare i Chicago i USA. Han sa, men varför skulle jag känna skuld för de svarta slaveri? Ja, det kan man verkligen fråga sig. En annan sak i den här 68-traditionen som jag tycker att David hjälper en att tänka över, det är att det finns inga skyddsvallar mot hat och våld. Om hat och våld förekommer på rätt sida så är det någonting gott och välgörande. Inte någonting man spontant reagerar med skepsis eller olust inför. Man kan jämföra när Per Ahlmark reser i Mellanöstern första gången och besöker Libanon och Syrien och träffar PLO-ledare och blir just avskräckt och chockerad av att hat och våldsbenägenhet är så framträdande. För honom är det någonting som retarderar, medan för Olof Lagercrantz eller andra så kan det vara någonting som stimulerar. Um.
Ja, jag har gjort en massa punkter som inte man hinner med, men dålig empiri är ju ofta påtagligt på vänstersidan. En del saker som citeras blir så oerhört märkliga på några års sikt. När Jan Myrdal påstår att emancipationen för kvinnor i Sverige inte är autentisk, vilket den däremot är i Afghanistan. Myckenheten av vidriga jämförelser. Också där Myrdal, när han skriver att Hitler var inget undantag. Han gjorde blott vad mot europeer, vad liberala britter gjort mot asiater. Och det här leder ju helt in också i jämförelserna som är återkommande av Israels politik och Nazitysklands politik. Och här finns också en lustig, olustig, vad ska man kalla det, Moskvafaktor. När Brezhnev börjar göra de här jämförelserna så blir Myrdal som ett eko och sedan många av de andra. Och också oförmågan att skilja mellan tyngden hos olika saker. En del skrev ju entusiastiskt när man svarta september mördade de här israeliska idrottsmännen i München vid OS 1972. Staffan Bäckmans artikel hette Leve hjältarna från München. Medan däremot Göran Rosenberg och hans kamrater i palestinsk front, de hyllade ju inte attentatet. Men de tyckte att fördömandena av attentatet i västpressen var mycket mer anstötligt än själva attentatet. Det där återkommer ju flera gånger. Man såg det inte senast, men mycket tydligt efter 11 september 2001 och Jan Guillous sätt att reagera då till exempel. Ja. Det finns en Strindbergsfaktor. Det här att man beundrar en ganska galen person och försöker få honom att framstå som sanningssägare. Mycket tydligt hos både Lagercrantz och Myrdal. Vad som ska sägas som en förtjänst hos David, du gjorde det lite nu när du talade, att lyfta fram en del av de här kulturpersonligheter, författare som faktiskt stod emot. Det blir lätt i borgerliga kretsar så att ja, vänstern, alla var likadana och de var kommunister hela högen och sådär. Men det kan vara bra att komma ihåg sådana som Ingmar Bergman och Thomas Tranströmer och Harry Martinsson som du nämnde, eller Eivind Jonsson eller Lars Gyllensten eller Willy Kyrklund och så, som var beresta personer men som inte tänkte på det här sättet. Så att man inte låter så att säga hela kulturen. Oh, jag pratar för länge. Inte alls. Bara en kort följdfråga. Vi får ju ett antal exempel här på rent horribla ståndpunkter och väldigt extrema uttalanden som görs från Göran Palm och andra som befann sig åsiktsmässigt långt ifrån vad de flesta, både till höger och vänster i Sverige, anser vara anständigt. Hur kommer det sig att dessa extremister fick ett sånt inflytande över samhällsdebatten? Varför togs de överhuvudtaget på allvar? Ser man att de fick fora så att säga, så får man ju även där söka skulden hos de som har ansvaret. Till exempel Olof Lagercrantz, egenskapen av chefredaktör och kulturchef i Dagens Nyheter, eller Carl Wenberg i motsvarande positioner på Aftonbladet. När man sen hittar på till exempel att Jan Guillou ska bli programledare i tv. Det måste ju också finnas någon som är ansvarig för det. Inte vet jag. Jag kommer ihåg någon man som hette Eliasson. Möjligen var det han. Men det finns ju ansvariga att hitta hela tiden. Var Lagercrantz en nyckelfaktor här? Ja, det tror jag. Det måste man säga. Och det är märkligt att vi lever i ett samhälle där Jan Myrdal kan dela ut Lenin och Robespierre-pris och vår största liberala tidning tycker att det är bra att dela ut ett Lagercrantz-pris och samfundet i nio delar ut ett Carl Wenberg-pris och sådana där saker. Ja.
Med de orden så tänkte jag välkomna Torbjörn Elensky upp. Torbjörn är författare och fri intellektuell. Kanske den sista vi har. Titta noggrant på honom. Så där ser de ut. Sist. Det finns nog fler, tror jag. Jag ska fatta mig kort. För mig var den här boken väldigt intressant, alltså, vill jag säga. Den är verkligen läsvärd. Och på något sätt så är Israel och Palestina-frågan, den är ju bara som en sorts, vad ska man säga, ett centrum som det hela rör sig kring. Det jag tycker är fascinerande med den här historien, det är hur få personer kunnat få så extremt stort genomslag. Göran Palm, Jan Myrdal, Olof Lagercrantz, en handfull till. Att de har kunnat gå från att vara egentligen, ja, inte Olof Lagercrantz, men Göran Palm, Jan Myrdal och sådana, vara väldigt marginella personer med extrema åsikter till att, ja, deras arv, skulle jag säga, det är det som dominerar kultursidorna idag. Det är mycket, mycket märkligt. Jag tycker att det är väldigt bra. Jag tycker att det är helt vettigt att författare deltar i debatt och sånt, eftersom jag själv är författare och gör det. Fast jag tycker inte att det är vettigt med den här ensidigheten. Jag växte ju upp, jag för några år innan dig, så att jag växte upp och läste i början av 80-talet, så läste jag Olof Lagercrantz böcker och Sven Lindqvist, Utrot varenda jävel och alla möjliga, plus annat liksom. Och jag tänkte inte på att det var så himla förfärligt. Sen följde jag med i debatt och började läsa liksom sträckar och sånt där utan att riktigt tänka så mycket mer på det. Än att jag då fortfarande hade uppfattningen att det är någonting bra och viktigt med den här kulturoffentligheten. För att här kan man fördjupa frågeställningar, man kan bredda, man kommer med ovanliga infallsvinklar. Och jag vågar påstå, jag vet inte, jag kanske har fel, men jag vågar påstå att man kunde det ända in på 90-talet i alla fall. Det fanns jättebra skribenter på DN Kultur till exempel. Jag menar, det var fortfarande urklippta artiklar av Torsten Ekbom och Anders Kullgård och sånt. Det var inte alls bara politik, men jag har en känsla av att från någon gång i mitten på 90-talet, när jag själv också började skriva och framåt, så har det blivit mer och mer och mer politik. Och mer och mer och mer ensidigt. Det är så att säga de här formlerna nästan om vithet. De tredjevärdistiska idéerna. Allt det här har nu blivit till någon sorts dogmer som man måste skriva under på. Om man bara ifrågasätter den här idén om strukturell rasism till exempel, som är rådande nu. Då kan man få svaret att ja, men regeringen säger att det finns. Det är ingen forskningsfråga eller något, utan det är verkligen så här, det är ett faktum. Vad betyder det? Jag vet inte vad det betyder. Och jag förstår framförallt inte hur man skulle, om vi utgår från att det är sant, hur man skulle lösa det genom att ge enskilda personer andra poster och sånt där. Men okej, okay, det är tidsspår. Jag tycker att det är sorgligt att kultursidorna sviker det som jag tycker då borde vara deras uppgift. Nämligen att bredda och fördjupa, ta in flera röster, ovanliga infallsvinklar. Och den här boken på något sätt skulle jag säga visa lite hur den här avsmalningen har gått till. För det du frågade innan, är det en svängning? Nej, jag tror inte att det är en svängning. Jag har en känsla av att det fanns ett ganska stort engagemang bland intellektuella och författare även på 50-talet och tidigare och på 60-talet före 68. Du räknade ju upp en del. Gyllensten var stor, han var samhällsengagerad, och så naturligtvis Lars Gustafsson som var väldigt ung då i och för sig, och jag vet inte. Ja, det finns flera liksom. Så att jag tycker att det är inte oväsentligt i sig med det här. Det går inte att göra den uppdelningen mellan estetik och politik och samhälle och litteratur. Att var den ska hålla sig till sin läst riktigt, det tror inte jag på. Men däremot så borde, jag talar egen sak, kultursidorna borde se till att vidga det här, spränga det här, ta bort det här märkliga, dogmatiska och ensidiga. Som dessutom blir värre varenda gång det händer något stort ute i världen. 9/11 när det var, Irakkriget, nu med Trump. Det är som att de går i spinn liksom, och då bara kör de på. Det är fullkomligt meningslöst att läsa det. För det är liksom, jag kan hålla med om eller inte. Det spelar ingen roll om jag håller med om. Det är bara rent principiellt. Jag vill inte ha denna ensidighet. Den är absolut destruktiv för intellektuella livet i landet. Tack för detta. Så, ja, jag såg på Kulturnyheterna igår kväll, så upprepade de i princip exakt samma inslag som hade varit i Aktuellt
nästan i hela Aktuellt, nämligen att Donald Trump skulle ha uttalat sig om Sverige. Det har jag hållit på med nonstop nu, jag vet inte, flera dygn. Och då hade Kulturnyheterna även faktagranskat det tv-inslag som Donald Trump påstås ha sett dagen innan han gjorde det där. Jag tror inte Donald Trump vet var Sverige ligger. Alltså. Jag tror inte det. Men jag tänker på två följdfrågor innan vi släpper upp hela panelen. En sak är att när man läser Davids bok så framstår det här som en i mångt och mycket inom liberal konflikt. De liberala, de som med en fas möter den här vänstervågen och Israel-kritiken är liberaler, som till exempel då Ahlmark och Tingsten. Samtidigt då som det finns liberaler på den andra sidan, Per Garton och Olof Lagercrantz och så. Men var är, finns det inga högre röster? Var är de kulturkonservativa till exempel i den här debatten? Ja, jag vet inte riktigt. Det har väl inte funnits så många att det kunnat bli någon kritisk massa av dem i Sverige. Kanske, jag vet inte. Tidigare möjligen, men inte sedan 60-70-talet i alla fall. Vad jag vet åtminstone. Fanns de inte eller släpptes de inte in i debatten? Nej, det vet jag inte faktiskt. Fast jag kan säga så, om liberaler i förhållande till den här vänstervågen, om vi uttrycker det så, är att jag tror att väldigt många liberala redaktörer och ansvariga på olika ställen, de har inte förstått att vänstermänniskorna inte också är liberaler. Hur de, menar du nej, då? För de tror att alla är liberaler och att om de låter alla tala fritt så låter de andra i sin tur alla tala fritt också. De tror på yttrandefrihet. En liberal tror ju inte att man äger sanningen. Vanligen. Men en som står till vänster, som är marxist, som följer en partilinje, den anser att den äger sanningen. Den har rätt och de andra har fel. Och de som har fel behöver man inte ge utrymme. De liberaler skulle jag säga, med Lagercrantz kanske i spetsen, jag vet inte om han kallade sig liberal från början, men jag föreställer mig det, som på något sätt har öppnat för dessa. Och jag tycker det är rätt att öppna spalterna för dem. Men varenda gång de blir redaktörer någonstans så stänger de av. Och släpper i sin tur inte in liberaler. Eller konservativa. Så det är liksom en systematisk. Liberaler öppnat för dem och sen stänger de. Överallt där de kan. För att de anser att det inte ska finnas andra ståndpunkter än deras egna. De kan släppa in någon kanske sådär som token som det heter på engelska. Men inte mer än så. Nu tycker jag vi släpper upp hela panelen. David och Peter. Jag hoppas sidan här. Så David, tänkte, är det någonting i kommentarerna som du skulle vilja inleda med att bemöta? Mm, ja, det var ju väldigt många intressanta synpunkter. Det är väldigt kul att ha sådana att läsa här. Jag håller inte med om att Olof Lagercrantz skulle vara liberal eller att det skulle vara en inom liberal debatt. Men han var kanske liberal när han behövde vara vän med Herbert Tingsten och sen så avskärmde han sig så. Mycket som möjligt från den positionen. Och men Dagens Nyheter har i alla fall kallat sig en liberal tidning. Ja, men den försvann, den beteckningen försvann tror jag när Olof Lagercrantz när han kom tillbaka sen. Men sen där med skuld som du Peter var inne på är väldigt intressant. Alltså jag kan säga att den här titeln är ju alltså man ska ju en titel ska ju helst vara kortare än boken så att det är klart att det handlar inte alltid om skuldkänns. Alltså jag menar att det finns en slags skuldproblematik hos båda. Den tar inte alltid uttryck i känslor. Ibland kan den göra det. Alltså, Jan Myrdal skriver den här En illojal europeisk bekännelse. Som alltså, jag tycker är en väldigt bra bok delvis. Alltså, litterärt när han skriver personliga saker. Och han liksom har sådana liksom kul anekdoter från sitt eget liv när han blir fängslad för att polisen tror att han är sabbatsabotören som har lagt ut sprängladdningar och han börjar fråga om hans Strindbergs intresse och han svarar så dömt så han är nästan säker på att han kommer att bli fängslad men så lyckligtvis så griper de sabbatsabotören på bara liksom, när han gör det så att Myrdal får gå hem och så. Den är väldigt skickligt skriven och kul att läsa men den jobbar ju väldigt mycket med den med skuldproblematik att han börjar alltså ligga här och ruvar sig och vet inte om han har rätt att leva och så kom han in på att han har haft en kvinnlig vän som har begått självmord och han funderar sitt intresse och sen blir det plötsligt en metafor för västerländska intellektuella roll och deras ansvar för tredje världens orättvisa och så slutar han med att säga att västerländska intellektuella de är fnask. Det är alltså att han går upp i spinn där på slutet. Så det var till och med för mycket för Göran Palm, då kan ni tänka dig hur långt. Så han jobbar med, och det finns ju hos
en del, alltså Staffan Beckman börjar sin bok, han skriver två böcker om Palestina på 1969, ger han två böcker, och den ena börjar med att han säger att vi vita människor är avskyvärda och jag äcklas över mitt skära skinn. Och där kommer just det som du också var inne på, att det finns ju faktiskt en tydlig rasism hos dem, att människor bedöms både hos Beckman och Lagercrantz, att man fördömer människor bara på grund av deras hudfärg, vilket är otroligt anmärkningsvärt, men eftersom de själva tillhör den gruppen så blir de liksom inte stämplade som rasister. Men Staffan Beckman fick mycket kritik för hur han framställde, när han skrev om Israel, att han då sa med sionister som hade prasslat med pengar, alltså man tyckte att han använde antisemitisk språkbruk, och det var mycket känsligt då eftersom han inte själv var jude, men alltså, så det är en viktig poäng som du har också där med. Och det är klart att med skuld har de ju lite olika. Hedenius är den som tydligast kritiserar just. Han hade alltid behov av att hålla en viss distans till Tingsten, så att det är en sån här punkt han skjuter in sig på. Men jag menar, även hos Ahlmark så finns ju det att han tillhör en kulturkrets som har gjort det. Det innebär kanske inte att han har personlig skuld, men det innebär ett ansvar. Alltså det är kanske ett ord som de ofta har ansvar. Men Peter? Ja, för jag som skuld var ju ingen kritik av din framställning, för jag tror att framställningen är korrekt, att den här skuldkänslan, det har stort förklaringsvärde där du skriver. Men däremot är det är så att säga en dålig tankefigur som vinner spridning med den här väldigt utspridda, förtunnade skuldkänslan. Och som vi idag lever mycket med den här rasistiska antirasismen som vi omges av hela tiden. Jag tänkte på det, man brukar ju ofta framställa det som att slutet på 60-talet och 70-talet, det var så extremt och det var så radikalt och det var tidsandan och så vidare. Men när vi talade innan, Peter, så fick jag nästan intrycket att du tycker det är värre idag än vad det var då. Jag tycker det är värre idag därför att det råder mycket mer konsensus, eller flera av de här mycket dåliga idéerna har rätit sig in i institutioner i samhället, inte minst utbildningsinstitutioner, skola och universitet. Universiteten, jag tycker det Torbjörn sa här om hur liberaler släpper in vänstern i tron att de ska bete sig öppet som man själv. Sen när de vänstern har tagit makten så stänger de dörrarna. Det har ju hänt på många universitetsinstitutioner inom hela universitetsämnen. Alliansen regerade i 8 år och hade en väldigt följsam kulturpolitik emot många av de här stolligheterna, och hade också en utbildningspolitik som innehöll stora brister i de här avseendena. Torbjörn. Ska man hitta någon sorts liten, på något sätt, tröst i det här, så kan man konstatera att den här boken också bland annat visar att väldigt många av de idéer som då är i svang nu, som är hegemoniska får man säga, de är ju väldigt gamla. Det är fortfarande Frans Fanon som körs om och körs om och körs om. Och det här vithetsgrejen som råder nu, den är då uppenbarligen också ja, från honom antar från början, och sen silad via Lagercrantz och så vidare. Vad skulle vara trösterikt i det, menar du? Det trösterika är att det är gamla idéer. de är gamla och det finns absolut inget nytänkande där, mer än att de tuggar om samma saker. Så det vore inte särskilt svårt, tror jag, att komma åt dem, om jag säger så. Fast då måste man ju också komma in på redaktionen, om jag säger så. Jag har försökt det flera omgångar, men det krävs mer. Det måste uppnå en kritisk massa. Men en av lärdomarna som man kan dra här i din bok, David, det är ju att individer spelar rätt stor roll för utvecklingen. Tingsten respektive Lagercrantz på DN. Och det måste väl då betyda att skulle man tillsätta en Tingsten igen på motsvarande position, så skulle pendeln kunna svänga tillbaka. Är det en rimlig eller felaktig analys? Ja, det är, men jag tror att personer har betydelse. Alltså det är ju en omstridd fråga bland historiker och så. Men jag tror det blir mycket roligare att läsa om man tar fasta på personer. Men jag tror att de har betydelse. Men sen är det klart att Tingsten också artikulerade någonting. Alltså han skrev under det kalla kriget. Och Lagercrantz, alltså Olof Lagercrantz, inte, om han hade blivit chef på 1950 så hade han förmodligen blivit något helt annat. Han var ju, alltså, Lagercrantz är ju intressant, för man kan ju säga att han följer opinionen väldigt
mycket liksom att på 50-talet så är han allierad med Tingsten och sen så på 60-talet så blir han allt mer åt vänster. Men det är intressant med lagkänslan att sen när han pensioneras då klarar han liksom inte av att följa utan då bara han fortsätter i tangentens riktning fast liksom opinionen ändras så han blir allt mer extrem då på 80- och 90-talet. Som pensionär så blir han extremist verkligen. Så. Men var han då ett offer för tidsandan eller var han en pådrivare? Ja, det är ju väldigt intressant för det finns både och det kan man ju säga. Kjell Östberg som inte jag beundrar i alla avseenden men här tror han har en poäng när han beskrivit Olof Palme som just en sån som alltid kunde läsa tiden och sen på 50, jag har ett kapitel där som kallas Från Prag till Havanna för att han är i Prag 1950 ungefär och möter de här stalinistiska talkörerna och tar avstånd från detta och kan referera till det i och för sig även långt senare och då liksom gör antikommunistiska uttalanden och sen på 70-talet så åker han då till Havanna och vänslas med Castro. Och det är väl hur mycket påverkar den eller hur mycket var det bara att han avläste. Det är otroligt komplicerat men jag tror att individer har ett ansvar. Vi har alla ett ansvar för vad man säger. Man kan inte bara skylla på tidsandan för det finns alltid möjligheter att orientera sig. Och jag tror att de här tillsättningarna har betydelse. Alltså. Vad tror du, Torbjörn? Om det var tidsanda eller om han var drivande? Alltså jag tror att det är en kombination av saker. Sverige är ju också ett land i världen. Det är inte så att det bara var här som det skedde en sorts vänstervåg och övriga världen fortsatte att tuffa på som vanligt. Utan det är ju överallt har varit så. Även tror jag på amerikanska universitet till exempel och sånt. I andra länders kultur och offentlighet på olika sätt. Sen är det väl så att dels har enskilda personer kunnat få extremt stort genomslag i Sverige. Av någon anledning. Det är en sorts personer som förenar överklassbakgrund och extremvänsterståndpunkter på ett sätt som är rätt fascinerande. Åtminstone Myrdal och Lagercrantz. Det är en speciell kombo som är framgångsrik i Sverige. Även idag finns det sådana personer som förenar det här. Liksom. David har en intressant reflektion apropå Myrdal och Lagercrantz att föräldraupproret blir världsförklaringen. Ja. Och även en till, vem var det ytterligare som? Ja, det är väl de två väldigt mycket. Alltså, skriver båda självbiografier som är väldigt läsvärda, men där man liksom ser hur att de är på sina föräldrar och sen får liksom föräldrarna representera den västerländska imperialismen. Och så. Olof Lagercrantz berättar att hans pappa jobbar med ett aktiebolag och det säger han att aktiebolag är den värsta uppfinningen som finns i mänsklighetens historia. Alltså. Så det är även någon slags generationsuppror. Alltså man kan säga Olof Lagercrantz som är en spännande författare, men han har ett antal fadersuppror i sitt liv. Alltså Herbert Tingsten är ju det andra stora förutom den biologiska pappan, men man kan även se Hjalmar Gullberg som han beundrar som ung och skriver liksom lyrik i hans anda och sen så skriver han någon artikel där han helt brännmärker, eller kritiserar i alla fall hårt Gullbergs lyrik och så. Och förklarar det med att Gullberg står för ståndpunkter som han själv haft tidigare och som han inte finner hållbara längre. Han verkar ju, om jag säger generaliserade, Olof Lagercrantz generellt som han i väldigt hög grad var väldigt inställsam eller väldigt hatisk. Det är svårt att hitta några balanserade ståndpunkter överhuvudtaget med honom. Ja, och det finns 60-talet, alltså EU delvis liksom ett ungdomsuppror och Olof Lagercrantz lyckas hänga på det fast han är 57 år 1968. Men han Peter? Två saker som har med tidsanda att göra. Det är ju väldigt vanligt att bortförklara sina beteende med hänvisning till att man bara följde tidsandan. Ni kommer ihåg när Günter Grass pratade om varför han var med i Hitlerjugend. Jo, alla var med i Hitlerjugend. Och då skrev Joakim Fest en bok som hette Inte jag. Det är rätt bra. Mm. Och den där frågan som Lars Anders ställde om en publicist kan träda fram och ändra scenen. Ja, det tror jag möjligtvis. Men det är inte omedelbart enkelt heller. I all synnerhet inte som tidningarna har förändrats mot sån oerhörd följsamhet gentemot opinionen. Att vara i linje med populära vanföreställningar har blivit viktigare med det här klickokratin och så. Det finns ju inte heller
den typen av tydliga kanaler. DN är ju, var ju som en sorts nästan public service-tidning länge. Det är ju inte längre. Den är tunn, lika tunn som Metro. Den har absolut inte samma genomslag som den hade då. Jag menar, var skulle man, vad skulle man ha för plattform eller för kanal för att bli en nutida lagkrans eller något? Ja, du nämnde ju ett namn som är lite utanför här, men som är intressant. Torsten Ekbom som var lysande, kanske inte Peter håller med, men jag tycker han var en lysande essist. Som skrev liksom artiklar i DN och som sen blev böcker som rekommenderar här. Väldigt bildande läsning. Men han slutade på DN år 2000. Därför att, och då slog man ihop kultur och nöje och efter det så har de haft två huvudspår på DN Kultur. Det är dels vänsterpolitik och det är dels Melodifestivalen. Och det hänger ju lite samman, för det är samma typ av populism och förenkling. Och det ironiska är då, om man ska nu verkligen syns på, om man går in på det, så var i så fall den som somliga skäller för att vara ansvarig för Adorno, han var i så fall en superkonservativ elitist när det gäller estetiska frågor. Han tyckte popmusik var bara kitsch. Protestsånger var bara dumheter. Jag håller med om det. Jag tänkte att man ska ta fasta på Torbjörns observation där att det här är väldigt gamla idéer. Ja. Det kan ju vara positivt om man utgår från att den här typen av utveckling är en slags pendelrörelse som svänger fram och tillbaka. Men det är negativt om man ser det som ett slags irreversibel process som fortsätter då i tangentens riktning med mer politisering och mer likriktning av kulturdebatten och samhället i stort. Och jag tycker vi ser att åtminstone mellan Torbjörn och Peter finns två olika synsätt här. Om du skulle vara domaren, David, som har skrivit boken, är det här en irreversibel process? Nej, då har jag inte skrivit boken. Nej, men alltså det är som Peter var, eller som Torbjörn var inne på, alltså det är ju alltid bra att gå tillbaka, för man hittar ju mycket saker som man tror, alltså där, just att vithetsdebatten fanns på 60-talet också, så men det är mycket som påstås av vår största dagstidning. Har en historiker som kulturchef som gör väldigt speciella uttalanden om historien. Påstår ena dagen att Olof Palme kallat regimen i Tjeckoslovakien för satans mördare, och en annan dag kan han påstå att ingen jämförde nazism och kommunism före 1989, vilket är ett totalt nonsens om man har läst några böcker från 40- och 50-talet. Så att, det tror jag alltid är bra på perspektiv och gå tillbaka, och då ser man att det finns sådana idéer som kommer tillbaka. Men jag menar att det skulle vara en deterministisk utveckling, det tror jag ju inte, det får vi inte hoppas. Men detta med estetiseringen av det politiska samtalet, och då är det ju Malena Ernman och Henrik Schiffert och Jonas Gardell som är politiska auktoriteter som lyssnas på. Är det slutstation eller är vi på väg mot något ännu värre? Ja, men det är klart, det finns ju också någon slags kändis, alltså att kändisar kan jag uttala som, även om de inte är så estetiskt. Det intressanta är ju hur de här positionerna liksom sipprar ner. Om det nu är förut, åtminstone det var folk som faktiskt kunde skriva romaner och sådär som deltog i den här debatten, eller kritik, vad som helst. Att just det är stand-up-artister och sådana. Alltså Jonas Gardell skriver romaner i och för sig, visst. Men jag menar, det är nog väldigt märkligt vad kulturradikalismen, eller man ska kalla det för, färdats då sen, jag vet inte, sen Zola. Och fram till idag. Från Emil Jonsson som skrev så komplicerade romaner, han gjorde så intressanta politiska uttalanden. Ja, men också, han var ju också en som tog självständigt ställning som kunde ändras över tiden och allting sånt där. Jag tror, men jag får förlåt bara säga det där, jag tror att både den tekniska utvecklingen gör att det blir så fragmenterat så det kommer inte gå och få genomslag på det sätt som en del fick tidigare. Men det gör å andra sidan också att de här idéerna som dominerar nu kommer också att lösas upp. Liksom. De klamrar sig fast, står uppare och håller på med dem. Men de kommer att försvinna liksom, ut i rymden med andra. Jag såg häromdagen en DN-skribent som glatt konstaterade på Facebook att det var det fler som hade läst den och den kulturartikeln än det var som hade läst de konserten som var på Globen i fredags. Alltså läst, klickat. Och jag tänkte, jaha. Är han glad över det? Det betyder ju bara att yngre personer inte läser det än längre. Antagligen. Så det är väl åt det hållet det går. Jag vet inte om ni har varit på Dramaten eller något på sistone. Det är ju inte så att jag brukar känna mig ung när jag går dit. Jag fyller 50 år, så att det är liksom
Till och med filmklubben som förut var hem för radikala svartklädda människor med, som såg liksom alla de gamla Fritz Lang-filmerna och sånt där. Det, medelåldern är oerhört, jämfört med förr i alla fall, oerhört hög där också. Jag tycker det är väldigt sorgligt. Och jag tror dessutom att de här, jag vill kalla dem pseudoradikaler för att de bara upprepar gamla formler. Det är ju inte verkligt tänkande, verkligt radikala människor som går till roten och verkligen analyserar och kritiserar, utan det är bara en sorts papegojor. De bidrar till att hela kulturdebatten blir irrelevant och den, det fältet liksom också försvinner. Varför ska någon bry sig om detta? Vad säger du, Peter? Är detta hoppfullt eller nedslående? Nej, jag har alltid tyckt att pessimism är den mest välgrundade hållningen i alla frågor. Så att, jag är inte rätt person att svara på det. Men en del saker som händer med det här post-truth och så, det hänger väl samman också med att kunskapsöverföring genom att läsa tjocka böcker eller ens tunna böcker har blivit ovanligare. Och det blir mycket mer som blir spelbart. Det där kan ju användas politiskt också. Jag vet när jag lyssnade på den här killen som har skrivit en bok om Putin som heter Pomerantsev, och som sa att man utnyttjade det här postmoderna idén att det finns inte någon sanning förstås, utan det finns bara olika berättelser, och när ryska ledarna arbetar med att säga saker så är det inte för att de vill att vi ska tro på dem, för de kan vara helt orimliga att tro på, utan vi ska istället tänka att vad fan, alla säger olika konstiga saker och den säger det och den säger det, det finns ju ändå ingen sanning och det ena är lika så gott som det andra. Just det här som skapar då utrymme för alternativa sanningar, alternativa historieskrivningar. Det är ju rätt få personer, om man lyssnar till dagens debatt, som verkar ha någon uppfattning om vad deras egna idéer härrör ifrån och i vilka sammanhang de har uppträtt tidigare i historien. Och så. Och vilka konsekvenser de kan få. Ja. Innan vi släpper in publikens frågor så tänkte jag bara fråga helt kort om Folkpartiets roll i detta. Hur kommer det sig att det partiet blev någon slags mikrokosmos för de här striderna med Ahlmark och Per Garton och så vidare? Ja, du försöker alltid komma åt liberalerna. Nej, ja, men det är inte så här, Per Garton är ju, ja, men det kan ju säga någonting naturligtvis om konsekvensen av vänstervridning, att en sån som Per Garton kan bli ordförande för Folkpartiets ungdomsförbund, att de, FPU, att de, 1970 ungefär, det hade inte kunnat bli annat. 69 men samtidigt så, det var inte så att det var, alltså, det var inte så att det fanns två falanger i Folkpartiet där liksom Ahlmark hade hälften och Garton hade hälften, utan när det var omröstningar så var det väldigt få som röstade på Gartons linje. Han var ju en väldigt udda person i, men det, man märker ju det, alltså han tillhör ju grunden samma riktning som de i palestinsk front, och han ställer upp på samma debatter som Gio och sådana. Men han försöker liksom ju ändå verka lite objektiv i sin bok och säga att han ska både granska liksom sionismen och den motsatta sidan här. Så han försöker ge någon slags sken, och vissa recensenter ställer upp på detta. Sen lämnar han ju Folkpartiet 1979 och då börjar han medverka i palestinsk front också. Så att, nej, men jag ska inte säga att, men han är en så udda figur ändå där, så att det är ju ändå, det är ju Per Ahlmark som blir partiledare och vice statsminister också, och Garton blir för sig riksdagsman, viktigt. Men alltså det är ju också någonting så här, för i USA betyder ju liberal någon som är vänster, och jag märkte liksom har färgat av sig i svenska debatten, så att man använder ibland liberal som att man, Olof Lagercrantz skulle kunna vara liberal eller något sånt. Men i den här mer klassiska meningen så tycker jag inte man ska använda det så. Då vill jag se händer i luften. Vilka vill ställa frågor? Jag har en fråga här framme. Vänta tills mikrofonen kommer och presentera dig gärna. Tack, jag heter Rita Ertheim. Jag kom till Sverige 69 och tänkte fråga om den här Moskva-faktoren som du pratade om. Jag kommer väl ihåg att när kriget bröt ut 67, då har polska tidningar varit väldigt positiva mot Israel. Och dagen därpå, när ordern från Moskva kom, så vände allting.
Och då gäller min fråga om inte de här vänsterpersonerna i Sverige helt enkelt lyssnade på order någonstans ifrån, eller om det fanns tidigare röster och personer som jobbade för Palestina-fråga innan 67, eller om det bildades alla dessa organisationer efter det här. Mm. Ja, intressant. Jo. Nej, men det kom ju, alltså, som ju du vet väl, så blir det ju en väldigt antisemitisk våg i Polen och Sovjetunionen då, och i Polen så kommer de judar som har överlevt förintelsen och tvingas lämna Polen, och det finns väl en del här som har den erfarenheten. Men i Sovjetunionen så är det mycket svårare för judar att lämna, och det blir en väldigt viktig fråga i internationell politik, judarnas situation i Sovjet. Det skriver jag om i min tidigare bok som handlar om Kissinger. Alltså, det är klart att den antisemitiska, det är ju intressant att se den antisemitiska jargong som finns i Sovjetunionen och Polen, där man då till exempel jämför nazister och israeler, hur den kommer in allt mer i debatten. Att det börjar med någon som lägger en motion i, om det är Vällingby eller något sånt här, i socialdemokratiska partiet, och han blir då uppläxad av partiledningen, så det här är väldigt okunnigt att göra sådana här jämförelser. Och sen ett drygt decennium senare så gör Socialdemokraternas partiledare Olof Palme 1982 och så. Så att den inflytandet finns ju, men sen kan vi säga att det finns ju en liksom sovjetvänner i Sverige. Jag menar, VPK under den tiden, de har ju nära band med de sovjetiska och östeuropeiska kommunistpartierna och så. Men sen skulle jag säga att de som jag har kollat på mycket, Jan Myrdal till exempel, han är inte sovjetvän, för att han tycker att Khrushchev har liksom, och Brezhnev har avfallit från de fina leninistiska och stalinistiska idealen. Så det är Mao som är hans förebild, och det blir ju en allt större konflikt mellan Kina och Sovjet under tiden, som jag just skriver med min förra bok, hur Kissinger kan komma till Kina och bli uppläxad av Deng Xiaoping för att han är alldeles för sovjetvänlig, att ni måste skärpa det här, ni måste bli mycket mer kritiska mot Sovjet och så. Och det påverkar även Jan Myrdal och så. Alltså, det är ju Kina, det är just, och det är typiskt för den nya 60-talsvänstern, att de är mer tredje världen orienterade på ett sätt som inte funnits tidigare, att det liksom är i Kina. Och det, om idealet tidigare funnits i Sovjetunionen, så flyttar nu till Kina och till Kambodja i viss mån. Och det blir liksom en konflikt väst-tredje världen. Men vi hinner med en fråga till. Jag har den här framme. Jag heter Stefan Ritter. På tal om det här ni var inne på slutet, om kulturens förfall, och hur, som jag också har märkt överallt, även på debatter, så märker man att folk som i publiken är antingen flintskalliga eller gråhåriga eller vithåriga. Timbro här är ett undantag, men annars är det så. Och då undrar jag, är det inte så här tyvärr att logik, tankeförmåga och kunskap, om vi så vill, det är omodernt helt enkelt. Det är inte inne. Det är därför vi kan ha såna här figurer som Fredrik Virtanen och Malena Ernblad också för all del, som kan uttala sig, även sådana som är ännu värre, som kan uttala sig och fnysa åt nationalekonomer. Alltså, de har ingen känsla av ödmjukhet, att någon vet, med, för man behöver inte veta någonting. Alltså, har du en fråga också? Ja, jag vill fråga om ni håller med om det. Jag tycker att någon sorts kändisfixering, slagords, vad säger man, soundbite-tendensen som finns hos politiker såväl som hos opinionsbildare och sådär. Hejaklacksmentaliteten, folk som ska liksom heja på eller bua ut olika personer istället för att resonera. Allt det där som också de här då goda sidan i Sverige, eller vad ska kalla dem för, står för, det är ju trumpifiering om något. Det är för ytligande, och det är en sorts mobb ideal liksom, där man lyfter vissa och mobbar ut andra.
Vad är det om inte Trump-stil? Mm. Och där säger jag att det är viktigare än de olika ideologierna. Det är djupt destruktivt. Mm. David, vill du tillägga något till detta innan vi knyter ihop? Ja, nej, men det är klart att det finns de problemen, och det är klart att det finns någon slags nedgång för bildning och så, men som accessredaktör så ser jag ändå något positivt, att det finns en del unga personer som är födda på 80-talet som är väldigt bildade och duktiga och så. Så att de här personerna har inte försvunnit på något sätt. Utan så att det finns anledning att ändå ha ett visst hopp på att läsa Access. Med de upplyftande orden så tackar vi panelen Peter Luthersson, Torbjörn Elensky och David Andersson. Tack så mycket alla för att ni kom hit. På Timbro tror vi på kunskapsöverföring genom att läsa tjocka böcker.